Ja, här utanför minneskyrkan över Paulus den andre så har man här samlat för anti-gay-demonstration. Sajten stoppa pedofili. Candidate for the European Parliament. Educate children at age 0 to 4 years about sexual behavior and their sex, and we want to stop it because they are too young. Okay, you're against homosexuality. Yes. Okay. De flesta jag talar med här i Krakow tycker att Europaparlamentsvalet är viktigt, särskilt på grund av det som händer inte så långt därifrån i Ukraina. Men man ser inte så mycket valaffischer här. Jag har bara hittat en sån här på Stora torget, eller rättare sagt två, för här har de satt upp en speciell sån här ställning för Vivori do Parlamento Europeo Diego. Och här är att en artist är redan saboterad, Spigni Ziobro. De har rivit ner den, men professor Ryssland Legutko är nummer ett